Vi är tillbaka i Kalifornien på Pebble Beach idag på Spyglass Hill, André. Den är inte lika känd. Nej. Men jag tror den är lika svår ändå. Jag tror till och med det finns de som anser att den här är svårare än den andra. Men vi spelar den här lite snällare idag för vi varit lite knäckta av Spyglass. Och sen, vilken det nu var, Spanish Bay tror vi spelade sen. Försökte spela sen. Pebble. Var det Pebble var det två också? Pebble funkar det. Ja, men den du misslyckades med. Som jag vann på VO. Ja, det sen. Spanish, tror jag. Så vi har 18 hål framför oss, Spyglass Hill. Tänkte testa det idag. Vi får se vad vi bjuder på nu. Vi börjar på ettan. Par femma. 448 meter, 35 meter ner. Vår tur av vår typ av golf. Vad spelar vi om? Glass. En glass. De har ju faktiskt en glassfrys här borta. Nej! Vänster. Nej. Luta inte, nej. Ja, det fick man, får man inte vara girig. Mm. Börja med att tappa slag på första. Men frågan är om jag ska vara lite girig. Ja, det är klart du ska. Du har ju slice-klogen där uppe vänster. Just saying. Lite väl mycket den gången, va? Just saying. Det där var inte den bästa driven. Nej, jag kan skaja längst ut på tån om du vill. Det var tagline i alla fall, André. Ja. Åh, 207 meter. Mm. 40 meter nerför. Det är bra jobbat. Ja. Och sen är det ju så att jag rekommenderar alltid alla spelare med över 10 handikapp att försöka shapea bollen så mycket som möjligt. Ja. Det har aldrig hänt i min värld att man inte borde göra det på din nivå. Finns ju ingen out till höger i alla fall. Nej. Inte som syns nu. Sant. Kan nog hitta en. Ja. Jag vet inte hur du lyckades, men du lyckades. Det här med pullfri golf släppte. Oh. Nej. Go, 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 go. Det var ett bra golfslag ändå. Alla bra golfklubbar börjar med... Eller alla banor som börjar med en nåbar par femma är roliga golfbanor. Mm. Det är sen gammalt. Oj. Den är tunn så den spinner väl då. Ja. Ja, men den tar jag som miss. Ja, det är tur det. Sitt. Boom. Börjar starkt. Börjar. Oj. Jag tror aldrig jag har varit så långt ut på tån tidigare med den här klubban. Det måste vara där. Ja, bara flykten funkar. Upp då. Oj. Ligger du bra? Oj. Är det en osynlig buske eller? Är den inte osynlig? Oh. Återstår att se. Vad säger man om den är... Oh. Är det en obuske eller en buske? Jag tror att den är jag hoppas på ogenomtränglig. Oj, det är så enkelt. Det är så enkelt. Nej! Inte trodde jag att det skulle vara för problem med för mycket spinn. Det är bara synd att du inte har lärt dig att få en jävla spinn ifrån buskar. Ja. Det här är vad André kallar för, vad kallar de sist? Trackman-griner. Ja, nu är det trackman-griner. Oj, jag ser inte om man tår den. Nej, jag förstår, du är lite missnöjd med den faktiskt, för jag hade också varit det. Bra miss! Jo. Det där fanns. Det där är inte bra. Det här är också vackert. Det var skitsvårt. Mm. 15 meter ner. Du vet att det är 40 sekunder från det att du är framme vid bollen. Så jag... Ja, men jag diskuterar med min caddy. Jag har inte kommit fram till bollen. Ja, det är inte okej. Jag har inte kommit fram till bollen. Det är okej med pingatoren. Och om ditt namn
rimmar med Heath eller kanske Archambault. Den där slår alldeles för långt. Jo. Oh. Okej. Okay. Okej, okay, bra. Jag slog, jag får inte fråga hur du slog. Nej. Men det var tur att du slog först, kan jag. Nej! Ska du ut dit och göra? Det vore coolt om du liksom studsade en gång i tjockröfen och sen upp. Okej. Okay. Ska försöka. Nej. Ska jag inte alls det. Oh, lite för långt kanske. Ja, jag glömde spinner room. Jag glömde knäppa med fingrarna. Jag var för långsamt. Tänk när du lärde sikta. Fy fan vad bra det ska bli då. Kan ni spela på samma hand? Jag bestämmer för att jag ska spela på mitt och du på ditt. Vänta, nu siktar jag. Det var det jag skulle göra. Okej. Okay. Nej, men jag hade inget slag där. Åh, oh, synd om dig. Handicap 16, är det med slopen eller har du satt dig själv på 16 då för att jäklas med mig? Nej, 13. Nej. Jag måste väl vara så jävla dum som man hoppas på 300. Vadå dum? Historien kommer lära oss en sak om ditt golfspelande, och det är att du har ett spektrum från ungefär 1,50 till 3,20 med den där klubban. 1,50 var ändå snällt. Ja, jag har ju sett dig. Ja, vi har ju från 20 till 3,20. Oh no. Oh no. Håll dig. Den håller sig. Studsa över då ditt kräk. Nej, vi lägger oss i busken. Ja, ja. Det är sånt här vi är glada för att vi i alla fall slipper leta bollande. Det lät som en bollträffande. Se. Ja, just det. Det är ju inte fairway fringe. Nej, track med fringe. Den rullar av. För stark. Nu är det jobbigt att erkänna, men alltså, jag var väldigt nöjd med slaget. Men du behöver inte slå. Nej, men bra tänkt. Nej, det där var inte bra. Det är så enkelt. Säg. Va? Nej, det var inget. Det var... Jag trodde bara när vi gick av den tiden att jag hade fördel. Det hade jag ju också faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Men då glömde du att jag har min stela tåchip. Oj, en sån typ. Typ en sån, ja. Men det är skönt att du vill ge mig en chans i alla fall. Då är vi återigen där att förtjänar den här verken att bli så bra. Nej. Golfslag, André. Var att klubban då? Ja, ja, men den. Den kan du få. Jag glömde slutningen, förlåt. Äter in. Ganska uselt faktiskt om du frågar mig. Oj! Det var inte den bästa bollträffen någonsin. Nej. Ungefär så kan man sammanfatta det. Hur du får ut 100-220 menar jag. Carry den, det är ändå bra jobbat. Så siktade du med för mycket utåt. Ja, förlåt. Vet du vad jag tycker är viktigt när man spelar golf är att man inte har en massa bortförklaringar. Mm. För det har ju aldrig du. Nej. Jag har bara... Det är det jag ändå tänker mig att de som tittar skulle kunna lära sig utav. Skillnad på bortförklaringar och... Fakta. Fakta.
rimlig förklaring. Jag fortsätter träffa hjärnen som en kung. Ja, och studsa. Ja, men vi... ändå bra, alltså. Nej! Oj, vad duffad den var. Upp då. På tal om utdelning. Ja, det där var faktiskt inte värd. Vad tur jag tvicknar med. Är du ostoppbar idag också? Värsta är att det där luktar. Oh, den tvåputten tar jag alla dagar i veckan. Osynande. Du, den skulle inte underträda i alla fall. Helvete. Alltså det är ju ändå en utdelning som är helt otrolig. Och så tar den in. Ja. Bra nu. Men alltså... En hälträff funkar ju nästan. Sitt. Mm. Gjorde han det? Ja, det gjorde han. Han kom tillbaka lite för mycket. Ja, men... Nej, men... Kan jag få lite gehör nu för att jag tycker att din utdelning är lite... Nej, men det handlar ju bara om att vara kompis med träden på Spyglass. Så jävla svårt skulle det vara. Ska vi försöka hocka en spon in då? Ja. Nej, det ska vi inte. Vi ska slå den under. Nej, men nu vill jag se en riktig... Nej. Jo. Nu höll jag på att spela safe, det hade du inte tyckt om. Nej. Och så har du nu, alla vet ju nu att... Här har du luckan. Ja, där har vi luckan. Jag tänkte ju under igen. Nu tar vi en andra uppställning när du försöker slå bollen rakt. Oh no! Nej, den är bedrövlig. Synd att du inte har någon höger skruv i bollen. Ja, den har varit skitbra. Standardattack. Facit. Spin. Alltså. Jag gillar Trackman Green. Det jobbiga är som sagt när jag kommer ut på banan i sommar. Det gjorde den ju inte. Nej, alltså att din boll startar vänster, det har jag varit med om förut. Och så vägen? Vägen och så ut. Nej. Nej, du får ju aldrig med din studs. Nej. Det har aldrig hänt. Men vad är det med tåträffarna, Max? Den där svänger höger till och med. Ja. Det är så att nästan blir lite blöt i ögat. Nej. Inte tillräckligt i alla fall. Nej. Nej, alltså. Mitt sätt att spela simulatorgolf på, har jag insett André. Det är att göra den lätta hålen svåra. De svåra hålen lätta. Ja. Vilket är en rätt dum idé, men det är så jag jobbar just nu. Speciellt med tanke på att alla hål är ju svinlätta. Jag förstår att du tycker det. Oj! Nej, men. Att jag tycker det. Säger han som hittade en mur. Det var två gånger vi slog igenom ett... Det var också ett oträd. Ja. Innan var det en obuske, nu är det ett oträd. Bra, oj, oj. Ren kontakt. Var det en ren kontakt? Sitt. Sitt då! Och jag har torra fingrar. Var lite bättre kontakt med. Ja, du gör bogey ändå. Har säkert ett slag. Så det är okej. Okay. Och jag tre puttar. Så jag tappade ändå ett slag. Ja, ja. Det där kan vara den bästa kontakten du har haft med en drive på länge. Oh. Jag vet inte hur du gör det, för när du slår bollen bra och får upp speeden, då går bollen lika långt som när du träffar den. Kratta. Här tror jag vi kan skylla på 15 meter upp. Ja. Om man är en sån som skyller ifrån sig. Ja. Fade är ju då när de svänger åt höger, Max. Ja, men svängde inte den åt höger? Nej, det var bara en vanlig push, eller? Ja, ja.
Du kallade innan för power fade, då får jag kalla den för en slag eller en fade. Bra slag du igen. Ja, men du, den är ju i alla fall på fairway. Jag tar det. Hörde du kvaliteten på den träffen? Vilken missil! Det var nog där. Och du, den var inte kort. Det var ju synd jag tog ut den där. Ja, det var det faktiskt. För det var faktiskt väldigt bra. Ja, det är sånt. Jag vill inte vara den som är den, ja. Men varenda gång du säger att någonting är bra så låter du jätteförvånad. Men det var inte så jag menade det. Jag menade det som en vän. Gjorde den där spinnen, Max? Men du? Det var ett riktigt bra slag, ska jag säga dig. Jag var väldigt nöjd med hur jag slog den bollen. Det syns kanske inte på skärmen, men jag var väldigt nöjd ändå. 8 slag back på 9 hål. Bra jobbat, Max.